Lennart Jähkel bekräftar nya relationen, efter åren som singel. Lennart Jähkel har levt som singel under de senaste åren, men nu bekräftar han plötsligt att han funnit kärleken. Jag är i en relation, säger den populära skådespelaren till ICA-Kuriren. Den folkkära skådespelaren Lennart Jähkel, 67, är känd från bland annat Pistvakt och Jägarna. Men meritlistan är mycket längre än så, och just nu är han aktuell i den nya tv-serien Hålla samman där han spelar en Alzheimer-drabbad bilmekaniker som är pappa till två döttrar. När det gäller Lennarts privatliv har han däremot inga barn, behovet av att skaffa en familj har inte heller funnits. Lennart Jähkel bekräftar nya relationen, orden om sin partner. De senaste åren har Lennart levt som singel. Så sent som 2022 bekräftade han att det var så relationsstatusen såg ut. Men nu är det nya tider, och glädjande nog visade sig att kärleken knackat på Lennarts dörr. Nu är han nämligen i en relation. Det är i en intervju med ICA-Kuriren som han avslöjar den stora lyckan, även om han fortsätter väldigt hemlighetsfull med sitt privatliv. Jag har en relation men jag bor ensam. Någon ensamvarg är jag däremot inte. Det har bara blivit så att jag aldrig skaffat några barn. Jag har inte känt något behov av att skapa en familj, säger han till tidningen. Vem kärleken är väljer han däremot att hålla för sig själv. Lennart Jähkel om att dejta som känd person, i vissa situationer. Lennart har tidigare berättat i en intervju med Hemtrevligt att det kunnat vara något svårt att dejta som offentlig person. Även om kändiskapet kunde föra med en del fördelar så var det inte bara positivt att dejta som kändis menade han vid tidpunkten. Både och, när jag var yngre kunde det kanske vara en fördel. Eller jag vet inte, i vissa situationer var det en fördel, i andra inte, förklarade han då.